I menyn för ljudinställningar kan du anpassa enheten för att passa dina personliga preferenser, inklusive läshastigheten, rösten och mycket mer. För att öppna menyn för ljudinställningar, håll de smala sidorna på din enhet med pekskärmen mot dig och kameran vänd neråt. Tryck samtidigt och håll strömknappen med pekfingret. Och med ditt andra pekfinger svep pekskärmen uppifrån och ner. Släpp strömbrytaren när ditt finger når längst ner på pekskärmen så hör du huvudmeny, inställningsmeny för uppläsningsspråk, vidrör för att öppna eller svep för att göra andra inställningar. För att gå framåt i menyn, svep framåt. För att gå bakåt, svep bakåt. Tryck på pekskärmen för att välja önskat menyalternativ. Enheten meddelar därefter menyvalet. Följ anvisningarna. Tryck två gånger på pekskärmen för att avsluta en specifik meny. Och tryck därefter två gånger för att helt avsluta menyn för ljudinställningar. Obs! Om du inte aktiverar pekskärmen i några sekunder upprepar enheten det senaste meddelandet tre gånger och därefter lämnar den menyn för ljudinställningar. Du kan också öppna menyn för ljudinställningar genom att peka på OrCam öppna användarmenyn-kommandot i bruksanvisningen.